Men du tar egen bil då? Ja, den där bilen du har varit här med tidigare. Ja, det har jag slutat med. Vad fan står den nu? Ha det bra. Men vad fan är det här? David Batra! Hello! Vad fan har du gjort nu? Vad är det här? Va? Vad är det här för någon jävla bil? Ha det bra, vi ses. Vad fan har du gjort? David Batra! Du kommer inte undan det här. Du kommer inte undan det här. Du får fatta vår plats nu själv.